Det är 1940-tal, världskrig pågår och främlingsfientliga vindar blåser. Samtidigt, i ett hörn på Djurgården i Stockholm, utspelas en hård kamp mellan två rivaliserande familjedrivna nöjesparker. Arvtagarna Ninni och John, som tillhör varsin familj, blir en natt blixtförälskade i varandra, vilket förstås komplicerar livet för dem båda. Bioaktuella eld och lågor bygger på verkliga händelser. De två nöjesfälten har funnits på riktigt, liksom Ninni och John. De spelas av den före detta supermodellen Frida Gustafsson och Albin Grenholm och deras föräldrar spelas av Robert Gustafsson. Helena av Sandberg, Pernilla August och Lennart Jäckel. Manuset till filmen, som är regisserad av Måns Morlind och Björn Stein, är baserat till stor del på anekdoter som arvtagarnas släktingar har bjussat på. I sin samtid var framförallt John en publikperson. Men jag har inte tagit jättemycket i beaktning utan har fokuserat på att bygga min egen karaktär, säger Frida Gustafsson som spelar den inledningsvis kaxiga Ninni. TT, vad var viktigast för dig att ta fasta på? Vi tar upp ämnen som psykisk ohälsa, som för mig är väldigt viktigt att skildra på ett härligt sätt. Jag har själv haft mycket sådant i mitt liv, så på det sättet kunde jag använda mig själv och mina privata erfarenheter. TT, är det något som du vill berätta om? Jag har haft två depressioner och har i hela mitt liv lidit av att må ganska dåligt och vara väldigt mörk i perioder. Jag tycker att det är bra att det här får ta plats i filmen och att det är ganska okommenterat. Annars tycker jag ofta att kvinnlig ohälsa skildras från den galna mamman som har missbruksproblem. Här får man se en tjej som har mått dåligt men det är inte mer än så, det får bara finnas med som en självklarhet. Det tycker jag är frigörande att se. Filmen präglas av magisk realism, en känsla av att vad som helst kan hända. Sara Larsson dyker upp på en nattklubb och sjunger en modern hitlåt, samtidigt som insekter kan prata och regnbågar dyka upp ur tomma intet. Rent praktiskt för skådespelarna innebar det roliga utmaningar som att lära sig dansa, utföra akrobatiska övningar och att göra en hel del stunts. Den här världen som vi har byggt är inte en historiskt korrekt gestaltning, det är en magisk berättelse. Det var utmanande med alla långa tagningar, det är så mycket som ska tajmas. Men det var kul och jag är stolt över att jag gjorde egna stunts. Jag tränade massor innan och gick ner 15 kilo för rollen, säger Albin Grenholm.